Hör i, det här mår ut som vilken vanlig skog som helst. Men det är det inte. För det ni ser framför er här är nivå 1 av Find the Button här i Roblox. Så vi måste sätta knappen för att ta oss ut i det här rummet till nästa. Och ska vara helt ärlig så har jag redan hittat knappen. När jag höll på att göra introt så gick jag runt här och så såg jag att här fanns det helt enkelt. Kablam! Level 2. Och nu befinner vi oss alltså i någon sorts isskog. Och jag gissar att knappen kommer finnas här. Ni har säkert redan listat ut det, men idag kör vi alltså ett spel där man ska hitta knappen här i Roblox. Och det har gått otroligt bra hittills. Men nu är vi här på kaféet och jag har ännu inte sett knappen. Oj. Väldigt många gafflar här. Okej. Undrar vad de äter. Det är bara gafflar. Och sen är det någon gryta eller soppa. Brukar vi ta typ en sked? Vilken jobbig restaurang. Det är därför vi vill fly härifrån, eller hur? Det måste ju finnas här, i den här knappen. Ja, det var soppan i skålen. Level 4. Och det verkar vara någon sorts bondgård. Oj, oj, oj. Jag tror att den är utomhus faktiskt. Förmodligen här i fältet, om jag får gissa. Japp, där har vi den. Bam. Vänta, level 5. Minecraft. Där borta är knappen. Jag såg den direkt här. Det var supersimpelt. Den är gömd i blocket. Jag tror först att det var lava här, men det ser ut som att det var höst helt enkelt. Åh nej, så inte att sommar redan är över. Kom igen. Så vart gömmer sig då den lilla knappen, kan man undra. Nej, inte där, nej. Oj, det är pengar här. Är den gömd här? Den är inte här borta då? Nej. Är den i hörnet kanske? Jag känner att den kanske... Nej, inte det heller. Den här var lite svårare. Den måste ju vara här. Eller? Det här känns som den enda... Oh, vänta. Nej, okej, den var inte där. Men det känns som det här är liksom det klara valet. Om den inte typ gömd i ett träd. Vänta. Trädet på kullen. Kom igen, knappen. Är du... Nej, den är inte där under. Är den ovanpå trädet? Nej. Och inte här heller. Ja, det här var jättesvår. Men det måste ju vara... måste vara här under eller över någonstans. Där har vi den! Sådär! Det var så här mycket fokus på allt annat. Så att då tänkte man inte ens att det var där. Vänta lite, här har vi något sorts... Är det ett café? Eller är det någon... Det är något partyhus kanske, jag vet inte. Men jag såg att det var en massa gräs här borta. Så jag antar att vi borde kolla här först kanske. Och det ser tomt ut. Okej. Nej, vänta. Här var den. Hej. Boom. Men kom igen. Level 8 så är det bara knappar. Eller det är bara så här fejkknappar. Och vi måste alltså hitta rätt knapp. Det här borde inte vara allt för svårt. Det är bara att gå längs väggen. Fram och tillbaka. Så borde vi hitta den lilla knappen. Aha. Det var där borta. Okej, jag förstår. Wow. Och vad ska det här vara för något? Det är någon snubbe med ett svärd och massa pengar. Det är mycket pengar överallt. Men jag tänkte inte riktigt om det är något jag ska bry mig om. Vänta, man kan klättra upp på gubben. Tjena gubben. Förlåt för att jag börjar klättra upp på dig och din arm och sådär. Men jag måste se om du har någon knapp typ i nacken. Nope, han är clean. Men har svärden något på sig då? Inget där. Jag tror att alla knappar är bruna som de har varit hittills. Men de hade ju lika gärna kunnat ändra färg helt plötsligt. Jag hade ju inte haft en aning ifall det hände liksom. Där har vi den! Alltså. Smart platsen då. Det var liksom gömd under myntet. Okej, nummer 10. Gruva igen. Det här är från tomten för alla kolbitar till de stygga barnen. Är det här knappen gömd? Det var dock väldigt så här rufsigt tak. Det känns som att man skulle kunna gömma den på taket nästan. Japp, där har vi den! Klick! Okej. Jag tror man var mitt i the void typ. Är det någon sorts lila skog här? Knappen, är du gömd under bron? Japp, där var den! Sådär! Jag tycker att det är kreativa nivåer ändå. Nu är vi liksom på molnen här och världen är upp och ner. Ska man hoppa upp? Nej, man kan inte hoppa upp va? Det måste vara i molnen någonstans. Och om ni hör lite ljud i bakgrunden, där har vi knappen, så är det för att jag har en katt som hoppar runt i min säng och leker. Men det ska jag säga, här har vi typ en osynlig labyrint. Vi ser knappen.
men vi ser inte vägen. Åh nej. Åh nej. Alltså labyrinter i sig är jobbiga, men en osynlig labyrint. Åh, alltså, vänta. Yay, vi klarade det. Nice. Åh. Åh nej. Och då måste vi typ hitta rätt dörr eller något. Åh, herregud. Eller? Åh, vänta, här har vi något. Hallå? Oh, nej, det är flera våningar också. Hur ska vi? Nej, vad jobbigt. Det var så dörrar överallt. Knappen, vart är du? Det är inget här. Eller vänta, där, där. Yes, där. Åh, oh, vi klarade det. Åh. Och nu har vi någon mix av alla nivåer typ. Och vi står liksom på marken här och sen är allt på sidan. Åh, oh, det här är ganska coolt. Vill du säga till tittarna? Säg hej. Okej. Okay. Om jag var en knapp och jag fick välja en nivå att gömma mig på, då hade jag nog... Jag hade nog gömt det här borta faktiskt. Men det verkar inte så att knappen har gjort det, nej. Och medan jag då går runt här och letar efter den här knappen, så får ni jättegärna gå in under videon och hitta prenumerationsknappen samt like-knappen. Och så får ni jättegärna ta och trycka på dem. Tusen tack. Men den här var ju trixig. Är den här någonstans? Där är den! Det är synd att sitta och sätta den här från väggen liksom. Okej, så. Information, du kan klicka på vissa saker för att öppna dem. Aha! Ah, man kan ta det här liksom. Okej, och här har vi knappen. Och nu är vi mitt i en grotta utan några dörrar öppna. Det är bra att få informationen i alla fall, men... Den är inte sammanbar här, tyvärr. Oh, och där har vi knappen. Sådär. Wow! Åh, här har vi någon Minecraft-expert och massa emeralder, en stor stenbumling och en knapp! Nej, okej, det var bara guld. Jag sa, och en knapp! Ja, med kol. Jo, en knapp! Yes! Hej! Ah, nu är vi finkan, ja. Ja, just det, här kanske vi kan öppna saker. Eller, om vi går upp här på våningen, finns det några dörrar för oss att klicka upp, eller? Ah, men en knapp fanns det! Det var redan tur att jag hittade det där. Sådär! Grattis! Du har klart spelet hittills. Vi lägger till nya nivåer då och då. Find the button. Okej, okay. Det var alltså det för dagens video, hörni. Tusen tack för att ni kollade. Jag kommer såklart länka en länk till spelet i beskrivningen om ni själva vill kolla in på det här. Hur som helst, ifall du tyckte om dagens video, glöm då inte att lämna en like nedanför. Och har du inte gjort det, prenumerera på kanalen, slå på ringklockan, så hörs vi imorgon i nästa lilla video.